Hur känner du då, Micke, när du ser den här ishallen full här? Ja, det är ju häftigt. Det är riktigt häftigt. Ja, jag tycker att de som har sett till att det har blivit så här, de ska ha en eloge. Ja, absolut. Vi ska försöka ta reda på vilka det är. Om jag känner... Om jag får gissa någonting så har en viss Tommy Bernegård någonting med saken att göra. Ja, han är nog, har nog något finger med i spelet, skulle jag tro. Oj, därför... Det var snyggt, det var Alexander Larsson som var inne där, men... Har vi två PP-mål, så att det är svårt att knälla på den saken. Vi ska se om vi har... Där har vi reprisen igen. Ja, han är iskall. Innan han fick ut den. Men jag tycker Hanviken har bra intentioner. Alltså de får till bra farligheter. Ja, de ser bra ut när de kommer in. Men det här är ju kass, va? Slänga upp en puck i mittzon som inte får vara det här. Alexander igen. Ja, vi tittar på den då. Ja, det... ja. Riktigt bra backhand alltså. Ja. Riktigt bra. Oj. Och Trånkan, Segeltorp 1-2. Ja. Ja, jag säger det. Oj. Oj. När man pratar om det. Vad rättvist. Paddling eller vad är det? Ja, det är något utav. Ja, Tyre Hanviken, Tyre Hanviken här då. Riska sin öppen. Även på pucken. Vinden på pucken. Gäller att rulla upp. Hanviken bra. Ja, men det här gillar jag, att de roterar. Inte stå still. Ja, då. Trots att de inte har spelat så bra idag. Oj. Och här kommer en chans. Nej. Det är lite till i det. Det var benen. Nu är det del 3. Det var benen. Oj, nu får vi se. Interference. Det känns som att det gjorde ont i ansiktet på Hanvikens spelande. Och inte ens 3 minuter kvar av match utav 3:e perioden. Ja, här kommer Hanviken. Bra spel den här gången. Och en hederlig vispfint. Ja, den var ett tag som man såg. Riktigt, riktigt bra spel för en gångs skull. Och det betalar sig. Ja, Linden tappar i slottet, va? Herregud, hur en match kan vända så i sista sekund. Jag har fått upp en ledsen funktionär kan man säga här från Linden. Är det lagledare du är, Tommy Bernegård?
Nej, i år är jag egentligen ingenting, men jag är närmast egentligen sportgruppen då, till A-laget. Du som är ingenting, du har haft rätt mycket att göra inför den här matchen, va? Ja, det har varit, det kan man säga. Kan du förklara hur ni har fått fyllt hallen? Vilket enastående jobb ni har gjort. Ja, det har vi gjort. Vi har jobbat jättehårt med marknadsföringen och jobbat mycket på ungdomslagarna, så att de har varit med och ställt upp på det här. Och tidningsannons. Ja. Naturligtvis då. Och sen så väldigt mycket i Facebook, hemsidan, hela den biten. Ja. Toppen, toppen. Men, alltså ni spelar ju en bra match här idag. Och liksom, jag tycker ni är enda laget på banan stora delar av matchen. Mm. Och så förlorar ni. Ja. Kan du förklara det? Nej, jag tycker, alltså det var ju tredje perioden här nu som de här två målen som de gjorde då, Hanviken. Och ja, det är ju surt, jag stod ju till så jag såg inte riktigt, det var lite tilltrastad situationen. Ja. Straffen naturligtvis, den, det är inget att säga om dem, men den, det där fjärde målet, jag såg inte riktigt. Men ja, de lyckas lura in den på något sätt där vid målet då, helt enkelt. Ja, men nu har ni något att bygga på. Folk har hittat tillbaka sig till hallen, nu gäller det att jobba på för att... Får de till nästa match hit också? Ja, men så är det ju. Och vi tycker det är jättekul. Och vi får ju verkligen tacka alla som kom. 874 stycken var det. Så att det är fantastiskt. Och bra fart på läktaren. Och mycket, alla de här småungarna, ungdomslagen. Det är skoj. Så att när det är riktigt. Vi får jobba vidare nu då. Så att på fredag har vi nästa hemmamatch då. Ja. Hur är det, vi hörs igen, va, tror jag. Det hoppas jag innan lite. Jag hoppas vi kan komma hit och sända fler matcher. Det var riktigt roligt. Vi kommer säkert synas i någon hall någonstans runt om i Stockholm också, tror jag. Tack, Tommy. Tack. Jag drog i kaffe precis. Jaha, här står det två glada ledare. Vilka har vi här då? Greger Nilsson, ASS-tränare. Thomas Sönström, målvaktstränare. Förklara hur ni kunde vinna den här matchen. Alla fem på isen började åka skridskor samtidigt. Ja. Det var det som gjorde att vi vände hela matchen. Vi jobbar gemensamt efter ett uppsatt mål. Ja. Och du är målvaktstränare, Thomas. Ja. Hur du, han Oliver heter han, va? Ja. Var inte han lite tungan på vågen här? Ja, han var riktigt bra idag faktiskt. Hur, vad är han för typ av målvakt? Har han någon speciell stil eller? Snabb, fruktansvärt reaktionssnabb. Duktig efter isen. Det behövde han ha idag. Ja, men två perioder då var det inte så bra hockey från Hanvikens sida, eller hur? Kan vi enas om det? Ja, det kan vi göra. Ja, men, men alltså tre poäng rycker ni från det här laget som har lyckats skramla ihop en jättepublik och toppenställe här. Vad säger ni om att få spela inför en sån här publik? Här inramning, det ska vara varenda match tycker man egentligen. Ja. I folkfest. Ja. Vad gör ni nästa omgång då? Vilka har ni? Segeltorp hemma på tisdag. Segeltorp. De vann mot Trånkan idag. Ja. Det gäller att vässa skridskorna nu, grabbar. Ja, de åker väl ungefär som Linne gör, så att det blir åka på tisdag också. Ja, grattis och vi syns snart igen. Ja, tack. Hej. Hej.